då var jag tillbaka och har en boxöppning här som alltid är lika spännande att få göra det. Och ja, det är ju lika bra att börja. Så, och här är, jag ser att det är jättefint kort och så, och jag lämnar det till sidan så att ni inte ser vad det kan vara. Och här ligger jättemycket fina saker och ja, det har börjat här helt enkelt. Jag har också ett paket. Väl tänkt. Åh, ska vi se. Några fina kläder här. Kläder, jag älskar ju nudie, men det är så fina saker. Åh, en söt gul bodylinne eller vad ska jag säga. Och det passar ju perfekt nu när det är vår. Tack snälla. Här har vi någon mer. Och jag ser att det är från Lindex. Ska vi se, en blå body. Du med vita prickar. Och jättesöta såna här, ser ut som jeans, byxor. Jättegulligt. Tack, tack. Så, oj, det är mycket saker här. Gud vad kul. En liten björn som är påsk här nu, som har en liten så här anknäpp. Så, man tar på. Jättesätt. Tackar. Åh, det här är några strumpor och något litet armband. Åh, jättesöta. Vita strumpor med svarta och silvriga prickar, och så är det som en rosett här. Jättesött. Och ett huvudband. Jättegulligt så. En vit ros och lite spetsar ut. Åh gud. Ett jättegulligt armband, och så berättar jag för Marie Nord som har gjort henne. Hon skulle heta. Jag har bestämt att hon skulle heta Naomi. Så då står det på bandet. Jättegulligt. Jättesöt. Tack snälla. Här är till paket. Fina kläder. Ska vi se. Det här, det är gammelrosa. Jag älskar. Åh gud, vilken söt. Jättegullig. Jag skulle tro att det är en typ av tunika. Med små fickor på. Och ja, lite spets. Ja, jättefin. Tack, tack. Ja, det här ser jag. Det är också från Newbie. Åh, vilken sommarklänning. Gud, så söt. Ja, det är en vit klänning med, ja, jag tänkte säga prickar, men ja, det är gjort som kanske små stjärnor, eller vad ska jag säga. Så är det rosa broderade fjärilar. Och en liten spets ner till. Jättefin. Tack. Oj, den här var också supersöt. Det är från Noah.
ska säga, det är lite blåa blommor och ja, något så här mönster som jag inte riktigt kan säga, men jättesöt klänning, jättefin, kul med lite andra märken också. Den här har jag inte sett alls. Här har det gått lite, det är lite lätt att öppna här på sidan. Oj, mycket fina kläder här. Åh, vilken söt. Här har vi en mössa med zebror på. Och så här flis, rosa flis inuti. Jättesött, och det är något litet band här fram. Ja, supergulligt, tack. Mer kläder, det här är sorgligt. Och få göra boxöppningar. Åh, vilken söt. Det här är från H&M. En rosa tröja. Och ja, det är rosa med vita hjärtan. Jättegullig. Tack. Här är ett par tights. Och så ska det vara. Vit med svarta prickar, lite så här ojämna former, jättesött. Och det här är från Icas, så jättefint. Jag känner att solen lyser in i mitt ansikte här. Skönt med lite sol, för att det blåste som 17 natt och snöa. Och här har vi en body från H&M, rosa med grå hjärta. Jag tycker rosa grått är jättefint. Så tack snälla. Ska vi se. En hårborste. Allt är bra. Och en söt nappflaska. Från Eska. Och en liten elefant. Och en groda. Jättegulligt. Tack. Spännande, en plastburk med lite rosa, eller rosa, vit spets. Vad gulligt, här ligger några nappar. De är från Mjuk. De är rosa och gul, den här. Och den här, jag har inte sett den. Det är som en påfågel. Ja, det är rosa där och turkos. Jättefin. Tack så mycket. Här har vi till paket. Ja, väl inplastat här, hur man ska säga. Vad har vi här? Ska vi se. Jättebra med de här, så sådana här kan man spara och ha lite så här små strumpor eller någonting. Jag tycker de försvinner hela tiden. Åh, vad står det? Baby by Lindex. Vilken jättesöt, det är sån här velour, jättemysig. Brun med vita prickar, jättegullig. Tack. Ska jag se om det var mer här? Nej, jag tror inte det. Jag har nog magplattan. Förresten, den kan jag ta sen. Det här var väl inpaketerat. Och ja, det är jag glad för, att jag hämtade paketet. Så var det ett stort hål här. Rätt in till plasten. Så att, jättebra att de var så väl paketerat. Och jag förberett en sax här. Jag fick höra att hon var inplastad så här. Så att, det är jag förberedd på. Oops.
till här. Så det är som att man inte kittar när man klippar, så man inte klippar igenom. Hon hade en blöja på sig, så då kan jag ta fram henne. Oj, hon väger lite. Hon är ett lite större kit. Och jag såg den här, att Marie hade gjort den här och jag blev så kär i henne. Och hon är lite mörkt målad. Jättefin målning, jättefin. Verkligen. Så fint gjort, Marie. Ja, jättefint. Här har vi då armarna. Ja, kanonfint gjort. Ser verkligen. Jag har förstått att det är lite svårare att måla i mörkare färger. Men det här är ju så fint. Och titta, hon har ett gulligt armband på sig redan. Det är rosa och silvriga små kulor. Och det blir lite spännande. Den här klänningen ser ut att vara så fin. Så jag tar av henne den här vita koftan. Jättesöta koftan hon har på sig. Oj, oj, oj. Vilken klänning. Så fin. Oj, åkte det här armbandet av. Och där kan vi putta mig lite ner, så. Åh, vad fint. Så, då. Det var sån här öppen go-blöja, det var ju bra. Oj, så det fastnade något, det stämmer. Titta vad söt. Hon är så fin. Det är en Tobaya. Hon är då målad som flicka. Marie gjorde två, en pojke och en flicka. När jag fick höra att hon var till salu så kunde jag inte motstå. Åh gud, vilket otroligt fint hår. Jättemjukt. Jättefint hår. Då ska vi kunna se. Jag ska öppna. Ja, hon kan sitta. Hon skulle behöva något stöd. Men hon kan sitta här och smörja. Så gör vi. Här har vi den fina magplattan. Det är jättekul när man kan ta lite kort. Ja, jättefint målat som resten. Och så då kommer vi till det här. Och här är då My Lee's Creative Art av Marie Nord. Så har du ett foto på henne där. Jättegulligt. Nu ska jag öppna här och få se vad har vi i. Oj. Fotoalbum. Och det står hennes namn. Naomi. Nu ska jag se, jag får hem och ta på mig mina läsglasögon så jag ser vad som står. Så. Birth certificate. Hon föddes den 10 mars. Hon väger 3550. Hon är 56 cm lång. Och det är då Tobaya av Laura Lee Eagles.
Och det är Mallis Creative Art. Och det är vår artist Marie Nord. Och hon är målad med Genesis Heat Set Paint. Och hennes ögon är flat brown glass eyes. Hår. Monorotad. Jag ska tänka mig att det står high quality för det är HQ mohair. I hope you will love her. Love her much from me to you, Marie Nord. Ja, alltså så söt som den här tjejen är alltså. Ska vi se. Åh, oh, vilka gulliga kort. Ja, oh, hon är så super. Den här är ju så söt på henne. Jättekul att ha såna här foton. Jättefint fotograferat. Jag vet inte om det är du Marie som har tagit dem, men det är fantastiskt vackra kort. Och här har hon den där klänningen på sig som jag fick med. Och det här är så gulligt, här är hon med sin bror som jag tror hamnade i Norge om jag inte minns helt fel. Samen tror jag han fick heta. Ja, oh, här är jättegulligt också. Här är också två kort på henne. Och så står det Art Gold. First Russian Community Ribbons Artist. Member Awarded Artist Marie Nord 2020. Only original. Kan det stå artist? Jag, även fast jag läser glasögon och så säger jag tydligen inte så jättebra. Ja, tack Maria. Alltså det är supergulligt med det här fotografialbumet. Och så ligger lite mer här. Och då är det Baby Tobiah, second edition by Laura Lee Eagles. Och här är lite olika foton på hur de har rebornat. Där. Jag har där lite mer information. Och här är hon igen, lite större kort. Gulligt. Och så kul att det står hennes namn, Naomi, på. Ja, det var dagens boxöppning. Då tackar jag och Naomi för oss och önskar er en trevlig dag.